Eliminate all targets. No friends out there. Jeg trodde bilen drøfte da. Sliding in DMs. Så ser. Nei. Jag har en 20 killstreak, vill inte vara nyk. Mark.
För jag tänkte att du skulle dröpa en UK. Oj. Get back in the fight. Oj oj oj. Nu koser vi oss. Uff. Hello, Mark. Sprängde mig själv. Wow. Mark. Gör det då Mats. Nej, för det kostar tillbaka igen. Åh. Kusen man tar som finishing move. Damn. Vänta, jag gjorde det på Mark. Oh shit. Fan, jag tar shoulder där, det är jävligt det där ens. Nej, inte så att det är de åt.